om någonting krånglar på internet, till exempel om inte Canva ser ut som det ska, så finns det en enkel grej du kan testa först, och det är att rensa kakor, historik och cache i din webbläsare. Det ger liksom din webbläsare en ny chans att läsa in sidan på nytt, och då kanske allting fungerar bra. Det du ska vara medveten om när du gör det här är att det kan också leda till att du blir utloggad från de sidor där du brukar vara ständigt inloggad. Så tänk igenom först så du vet vad du har för lösenord på dina favoritsajter. I de flesta webbläsare är det här nästan likadant, så det här blir en lite tjatig film. Jag börjar i Microsoft Edge. Jag går upp här på prickarna och sen väljer jag inställningar. Och sen går jag till sekretess, sökning och tjänster. Och rullar ner en liten bit till rensa webbdata. Och här får jag knappt där jag får välja vad jag vill rensa. Och först och främst så behöver jag bestämma vilket tidsintervall jag ska rensa. Och här är det oftast bäst att ta all tid, det vill säga jag vill rensa rubbet. Men sen kommer också en lång lista över vad jag kan rensa. Och här kan man välja lite grann. Det som kommer att spela stor roll det är om jag rensar historik, cookies och cache. Så jag väljer faktiskt att plocka bort bockarna från de andra. Så nu har jag bara kvar bockar på det jag vill rensa och så klickar jag på rensa nu. Och där är det färdigt, och det jag kan göra nu är att stänga av Edge och så starta det igen och se om det går bättre. I Chrome är det nästan exakt samma ställe. Jag går upp på prickarna här uppe och jag väljer inställningar. Och sen väljer jag integritet och säkerhet och rensa webbinformation. Och jag vill ha tidsintervallet sedan kontot skapades. Och jag vill rensa historik, cookies och cache. Och jag väljer rensa data. Och sen stänger jag av Chrome och startar om det igen. Och nu är vi i Firefox. Här ser det nästan likadant ut, men det är tre små streck istället. Men det är fortfarande så att jag letar efter inställningar, jag letar efter sekretess och säkerhet. Och jag rullar tills jag hittar rensa kakor och webbplatsdata. Och här klickar jag på rensa data och rensa. Här fanns ingen tidsinställning. Och nu över till undantaget som så att säga bekräftar regeln. För i Safari för Mac, där finns det faktiskt inga tre prickar eller tre streck. Utan istället går du upp till historik i menyn och väljer rensa historik. Och så väljer du all historik och rensa historik.